Jag heter Bo R. Holmberg och är författare. Den här lilla boken heter Berättelser från Ådalen. Och det är en antologi och det är 5 författare som skriver i den. Alla har anknytning till Ådalen. Och det är Gregor Flakierski, det är Maria Hamberg, det är jag, det är Mats Jonsson och det är Therese Söderlind. Och de här berättelserna handlar ju om Ådalens dramatiska historia. Bland annat häxprocesserna naturligtvis och Ådalen 31. På min låt hamnar då att berätta om Sandslån. Om Sandslåns sorteringsverk som en gång var världens största. Jag arbetade där själv då i början av 60-talet. Det var 1964 som det manuella skiljet lades ner. Då arbetade ju en 700 personer där. Och ja, det hade funnits i 90 år. Och berättelsen min heter När älven var timmer. Och den utspelade sig då också på 60-talet när jag själv arbetade där. När älven var timmer. Solen värmde. Det var nästan vindstilla och ett blankvatten hela vägen upp till intaget. Göran satte sig på lådan, plockade fram den röda termosen, slog upp kaffe på ett fat och drack på bit. Har du en skvätt? Tord kom släntrande från andra sidan rännan. Göran nickade till svar, skruvade loss muggen och hällde upp i den. Det går inte så mycket idag, sa Tord. Han behövde inte säga mer. Timmer, stockar. Det var inte bara till deras indrag det var lugnt. Hela rännan var just nu nästan tom på timmer. Tord var mager, med ett tunt hår som hängde i pannan och klädd i gröna kortbyxor och en brynja. På fötterna blå gymnastikskor. Göran stod med bar överkropp i värmen. De var lika gamla, men medan Tord kom uppe från Ramsele var Göran nästan Sandslåbo. De hade blivit vänner eftersom de arbetade nära varandra. I ena handen höll Tord muggen, i den andra pipan. Han tömde muggen. Plockade fram tobaken, stoppade och fick eld utan bekymmer. Mariberg imorgon, logen, sa han. Göran nickade. Vi ro väl över fjärden? Enklast så, sa Göran. Och du kommer förbi, jag har lite att grunda med. Han bodde i en av tegelkasernerna under veckorna. Ibland blev han kvar över helgen också. Om hans familj och bakgrund visste Göran nästan ingenting. Bara att han hade äldre syskon och 2 föräldrar. Tord påstod att han bodde i det rum i kasernen där greven Molin slagits ihjäl för mer än 30 år sedan. Göran hade hört historien hur många gånger som helst. Det var morfar som berättat. Han hade varit på sorteringen hela livet. Greven var en procentare hade han sagt och skrev ner skulder och den skuldsattes namn i en svart anteckningsbok. Den hade man inte hittat, men greven hade legat med spräckt skall i sin säng och blod och järnrester hade stängt upp på väggen. Göran kände alltid ett obehag när han kom in i Tords rum, även om han inte alls trodde att det var just det rummet som greven blivit mördad. Mördaren hade man aldrig lyckats spåra. Han kanske fortfarande arbetade på sorteringsverket. Göran slängde en blick upp längs rännan. Jo, nu var timret på väg igen. Grevstunden var snart över. Han reste sig. Tord pallrade sig iväg till andra sidan. Gamle Ludin reste sig också och stoppade in snus med en snärt av högerhanden. Det var han som stod på Klararbryggan. Han var bred över axlarna och med buskiga ögonbryn och bar svart slokhatt och en långärmad skjorta. Hur varmt den var rullade han aldrig upp ärmarna. Göran vände sig om och tittade över till andra sidan älven. Inte långt från där han befann sig låg ön som skapats av norskt barlastgrus. Och på hamnplanen i Nyland tronade det gamla hus som han visste var ett hamnmagasin. Men det var inte det som intresserade honom utan ett av husen längre upp efter gatan. Det var där hon bodde. Det var henne han dansat med i lördags. En dans bara. Det var han och Tord som rott över buntverket och travat över till logen. Och det var där han träffat henne. Solveig hette hon. Kanske hon skulle vara där den här lördagen också.
Han hoppades det. Lodin stod beredd. Göran fattade bossaken. Och så kom timret. Det var den vithårige i avlagd fin kostym som alltid fanns vid Skaftboa vid utgångsbryggan som hjälpte honom att skäfta haken den första morgonen han kom ut. Han hade prövat svikten i skaftet, dragit med handen längs det för att se att inga ojämnheter skulle finnas kvar och fäst själva haken, och sedan hade Göran lagt bottsaken över axeln och börjat gå ut på rännan tillsammans med den ringlande hopen i den tidiga morgonen. En lätt dunkande oro hade han känt, en rädsla för att han inte skulle klara av det, att han skulle gå bet. Det var till fjärde rännan han skulle, hade man sagt, mitt i älven. Det var en märklig känsla att gå på det sviktande underlaget, klampet av den väldiga hopen, hundratals var det på väg. Men skaran minskade allt eftersom arbetare vek av in på första, andra och tredje rännan. Och det var när han kom fram till den fjärde som basen, som var bred och satt och bar en vegamössa, hade placerat honom på ett av indragen när han skulle dra in till en trehårskam. Men det hade varit i början av juni. Nu hade det gått mer än en månad och nu kunde han arbetet. Nu var händerna inte längre skinnflodda. Nu var han van. Nu kunde han utföra det han skulle göra. Stöta bort, dra in, stöta bort, dra in och få de rätta stockarna att lydigt guppa iväg ner till kammen. Tord ropade på honom över rännan. Äter du på mässen idag? Göran viftade med handen till svar. Jo, det skulle han. Ofta cyklade han hem vid matrasten, det var inte långt. Över bron, förbi flottningsaffären, förbi skolan, förbi bandyplanen och upp mot Hammarsbron och sen en kort bit höger. 11 minuter brukade det ta på cykel. Men idag var det mässen som gällde. Mamma var inte hemma. Morfar fanns där som han alltid gjorde. Men inte kunde han ordna med mat. Timret rann, rännan var fylld. Inte ett blankvatten så långt ögat kunde nå. Men till slut göd visslan för mat och Lodin, klararen, fällde ner spaken. Och så detta klampande återtåg mot land. Mässen var fullsatt. Bestick skramlade och så de dämpade lite trötta rösterna. De fick plats bredvid Lodin. Han hade tagit 20 köttbullar minst och en hög med potatis och stampat ihop det hela med lyngonsylt till en sörja som han slevade in. Tord och Göran åt under tystnad innan de hämtade varsin tallrik tätmjölk som efterrätt. När de kom tillbaka hade den fjärde platsen tagits, sa han som kallades Sandö, och bara dök upp ibland på fjärde rännan. När han var torrlagd, brukade Lodin säga. Men nu var han inte det. Han såg mager och eländig ut. Han var i 60-årsåldern med ett rödbrusigt ansikte och hängande ögonlock. Göran brukade fascineras av hans örsnibbar som var så långa att de tycktes svänga när han rörde sig. Ingen mat stod framför honom, men han blängde lystet på Lodins sörja. När jag var i er ålder, sa han, och lyfte armarna som ett slags segergest innan han pekade på Tord och Göran. Då gick vi över isen till Nyland och Hamplan och satte flottningschefen på en grindstolpe och krävde att lönen skulle höjas till 6 kronor dagen. Det var under hungermarschen, det var fan i mig tidigare det. Han darrade som ett asplöv, flottningschefen. Vi kallade han för Lusen. Men vi fick han dit vi ville. Det var fan i mig nära revolution då. Det var 5 000 människor där som var beredda att störta hela jävla tjuvsamhället. Han skrattade till och började sedan hosta ihållande. 5 000, sa Göran. Är det sant? Jo, så var det, sa Lodin. Han vände sig till Sande. Ska du ut, sa han. Är perioden slut? Imorgon, sa Sande. Jag har blivit frälst. Frälst, sa Lodin. Slut på dåligt leverne, sa Sande. Han slickade sig om munnen. Köpte lite mat, sa Lodin. Den som inte arbetar får inte betalt, sluddrade Sande. Men imorgon så. Ta det här då, sa Lodin och sköt över sin tätmjölkstallrik. Sande började försiktigt. Han stirrade ner i tallriken. Förde ner skeden stillsamt, slickade av den och sedan slevade han in resten i en väldig fart. Innan han lutade sig tillbaka och knäppte sina händer i något som såg ut som en tyst bön. Det var då
som en kraftig kvinna från serveringen dök upp. Du har inte betalt för någon mat, fräste hon, så där får man inte göra. Sande reste sig sakta. Han svajade betänkligt. Han såg från den ene till den andra, drog med knogarna längs kinderna innan han sjönk ner på knä med knäppta händer och viskade: gode Gud, hjälp mig i denna svåra stund. Alla tre satt stilla. Kvinnan från serveringen stod bredbent med händerna på höfterna. Det var Ludin som bröt tystnaden. Men gå hem, sa han. Var som folk. Och till den bastanta: skriv upp det på mig om det är så att det behövs. Fortfarande med knäppta händer krånglade sig Sande upp och med vingliga steg lämnade han mässen. Tror ni han kommer ut imorgon, sa Ludin sedan han gått. Frälst, jo. Varför kallas han Sande, sa Göran. Han är därifrån, sa Ludin. Är det dags? Den bastanta stod kvar när de gick, som om hon övervakade ett slagfält. Lördags eftermiddag efter en halvdag på sorteringen. Vädret höll i sig. Både mamma och morfar var hemma. Mamma hölls i köket, men morfar satt mest på bron. Göran la sig i skydd av storbjörken men hade svårt att komma till ro. Det var kvällen han hade i tankarna. Dansen och hon som kom från Nyland. Var du janke på, sa morfar. Sätt det! Han gjorde det till slut. Morfar hade inte stått på någon kam eller något indrag. Han hade alltid varit prejare. Det var verkets överklass. Så sa han i varje fall. Det var de som drog det sorterade timret ut i kanalen för vidare transport till buntverken. Mormor var död sedan några år. Men det var här de bott hela Görans barndom. Han och mamma hos mormor och morfar och nu bara morfar. Någon annan hade aldrig bott här. Någon annan hade aldrig varit på sorteringsverket heller. Och det var inte ofta Göran tänkte på han som aldrig varit här. Göran blev kvar på bron och kom till ro av morfars stillhet. Händerna uppåtvända i kors över benen. Den stillsamma andningen som ibland avbröts av en djup suck. Efter maten tvättade han sig noga och bytte om till sin blå bläser och grå terrylenbyxor, vit skjorta och blå slips. Då hade mamma också satt sig på bron med händerna i knät, sa morfar. Du ser fin ut, sa hon och vinkade lätt när han cyklade iväg. Början av juli. Och en sol som än var stark. Han följde den timmerfyllda älven och tog den sista knixen över bron innan han svängde vänster mot tegelhuset. Arbetare satt på broarna. Några hade dragit ut stolar och satt i sol längs långsidorna. Tord kunde han inte se, så han öppnade dörren till hans hus. Tredje rummet var det. Han var ensam och hade vattenkammat sig men inte klätt upp sig lika mycket som Göran. Han hämtade två trocaderoflaskor och sträckte den ena till Göran. Spetsad, sa han och la upp ett stort skratt. Göran tog en klung. Jo, rejält, sa han. De gick ut och satte sig på bron. Inte allt på en gång, sa Tord. Ett fönster stod öppet och musik från en radio strömmade ut. Tror att han är frälst, sa Tord. Vem då? Ja, Sande. Han knäppte händerna och bad. Han var inte riktigt nykter, men när han är det, då är han bra på att arbeta, sa Göran. Han kom inte ut idag. Göran tittade på klockan. Ska vi gå? Det var till buntverket de gick och tjuvlånade en rodbåt, en speleka med handvinsch. En flaska spetsad trocadero i handen. Det var en kort sträcka över till box. Tord rodde med kraftiga tag medan kvällssolen blänkte i vattnet och när de stigit i land och dragit upp båten stannade de till vid den mörkröda, strama tegelbyggnaden som en gång var ett kraftverk och försett sorteringen med ström men nu såg ut att vara på väg att förfalla. Men den mäktiga skorstenen tyckte sträcka sig upp mot himlen. Box hette platsen, därför att det funnits en såg här förr som gjorde lådvirke som såldes till England. Hade morfar sagt många gånger och alltid lagt till, yes, box, all right. De tömde sina flaskor och valde som vanligt den genaste vägen förbi herrgården genom skogen mot Marieberg. Snart så. Solveig var nog där. Göran slet fram sitt lilla John Silver-paket, knackade ut två cigaretter, sträckte över en till Tord och sedan började de gå. De hade gått knappt 5 minuter när Göran stannade. Han stod stilla och lyssnade. Musiken, sa han. Vadå musiken, sa Tord.
Det är ingen musik, jag hör ingenting. Ja, det kanske är paus. Göran glodde på sin klocka. Den är ju bara lite över 9. Man kanske inte har börjat, sa Tord. De fortsatte gå, småsprang nästan, och när de nådde logen möttes de av stängda dörrar och en tom parkering. Göran slog ut med armarna. Det är ingen dans. Har du sett någon annons? Det är väl dans varje lördag? Men inte ikväll ser det ut som, sa Tord. Vad ska vi göra? Ja, det är väl bara att ta sig hem över igen. Göran gick ut på vägen. Strax ovanför honom i kurvan såg han två flickor upp på väg mot dem. Ska ni på dansen, sa han när de kommit närmare. Det är ingen, sa Tord. Flickorna var lika långa, båda i vida kjolar. Den ena hade tuperat ljust hår, den andra var mörkare. Håret nästan svart ramade in ansiktet. Ska ni? Det är ingen dans, verkar hon, sa Göran. Ja, vi ska hem, sa den mörka och gned den upp näsan med pekfingret. Och var är det? Sa Tord. Nyhamn, sa den mörka. Vi kan gå med er, sa Tord. Ett fritt land, sa den ljusa och började gå. Håret fick Göran att tänka på en hövoln. Den mörka följde. Hon var kortare, såg Göran nu, men hade så höga klackar att hon ofta snubblade till på grusvägen. Hon var barbent och hade nog solat benen. Göran och Tord följde efter, några steg bakom. Tord pekade på ryggen på den ljusa. Göran nickade. Tord gjorde tummen upp. Det är varmt, försökte Göran. Det kom inget svar. Flickorna ökade farten. De gick så nära att kjolarna samsades med varandra. Tord gestikulerade bakom deras ryggar, pekade, lyftade med tummen, klappade tyst med händerna. Vi måste sätta fart, viskade han. Vi måste göra någonting. Vi är snart i Nyhamn. Innan måste vi. Göran vände sig om. En svartvit amazon kom med hög fart bakom dem. Gå ur vägen, ropade han. Och sökte sig själv till vägkanten. Amazonen vrålade förbi dem, men kom genast till ett stopp och backade tills han var jämsides med flickorna. En ruta vevades ner. En hand vinkade till sig flickorna. Den mörka vände sig om. Lyfte en hand. Ena foten vek sig i gruset och hon stapplade till. Vi kanske ses, ropade hon innan hon kryp in i baksätet. Den ljusa hade redan tagit plats i framsätet. Bilen dånade iväg. Tord knöt näven efter den. Jävla skit, sa han. Jag var säker på att vi hade ordnat det för oss. Var det okej att jag skulle ta den ljusa? Det blev ju ingenting. Men om? Göran svarade inte. En olust kröp in i honom. Han hade tänkt på den här kvällen hela veckan. Fantiserat om att hon från Nyland skulle vara på dansen. Och han skulle dansa med henne. Inte bara en gång. Och när det blev damernas skulle hon bjuda upp honom. Han skulle inte stå i främsta ledet utan lite bakom. Men hon skulle hitta honom. De stod villrådiga en stund. Mitt på vägen innan de började vandra tillbaka. Genom skog, förbi det nedlagda kraftverket och mot udden tills de nådde båten. Den skvalpade stilla i strandkanten. Det blev Tord som rodde. Framför dem sträckte det väldiga sorteringsverket ut sig i älven. En kort sträcka över fjärden. Och de var tillbaka på buntverket. Klockan var bara 10 och Göran följde Tord till tegelhuset där han hade cykeln. Vid den kasernen var det ingen som satt, men framför huset närmast Tords syntes en ensam man. Det var Sandö. Han satt på en campingstol men reste sig när han fick syn på pojkarna och traskade över till dem. Göran såg att han var nykter. Örsnibbarna tycktes röra sig, men det såg ut som han hade tvättats och bytt till rena kläder. Han satte sig på bron och Göran och Tord slogs också ner. Jag är på god väg att reta upp mig, sa Sandö. Är du frälst? Frågade Tord. Jag var på ett tältmöte, det var jag, och det var som om det pirrade lite i huvudet av sången och jublet, men jag var ju inte riktigt nykter då. Han drog i ögonlocken med en darrande hand. Men är det vad som behövs så? Och ni då? Vi trodde det var dans i Marieberg, så gör det. Men det var inte det, så tog. På måndag går jag ut på dagskiftet, sa Sandy, och sen ska jag fan i mig vara på rännan var eviga dag. Det är slutsupet nu.
Han reste sig och rättade till vitskjortan. Så ska det bli. Och nu ska jag sova den oskyldige sömn. Göran harklade sig. Det där du sa om att ni gick över isen när du var ung, är det sant? Jo, för fan. Jag var väl som ni ungefär i ålder, det var 1917. Det var nära revolution. Han hette Stol, det var en magren. Han talade och han skrek och han försökte få med sig folk. Han ville störta hela jävla samhället. Det var smockat med människor där på hamnplan och förbannade var de. Det fanns ju ingen mat. Ingen potatis ens. Jag jävlar i min själ. Det hade kunnat bli som i Ryssland, men det är ju... Men det är ju så länge sedan nu. Nej, nu får det bli kväll. En nykter kväll. Han började gå. Han sträckte upp en hand och gjorde ett V-tecken utan att vända sig om. Tror du han kommer att sluta supa, sa Tord? Ja, kanske. Blir vi kvar här till dödagar vi också? Ja, inte här i varje fall. Sorteringen skulle läggas ner, sa Göran. Men det skulle bli en ny. Ja, då behövs inte så många. Och knappast vi, sa Tord. Göran hade res och höll cykeln i styret. Det blev skit av hela kvällen, sa Tord. Och Trocaderon känner man inte ens av. Nästa helg så, sa Göran. Men olusten över den misslyckade kvällen satt kvar i honom. Det där jävla Nyhamn, sa Tord. Göran slängde ett ben över ramen. Ses på måndag, ropade han när han cyklade iväg. Solen höll på att gå ner, men kvällen var ljum. Han kände ingen brådska när han cyklade över den lilla bron och följde älven. Och när han kom till Hammarsbron tog han inte höger mot hemmet utan cyklade ut på bron som om han var på väg till Nyland. Men han stannade mitt på och lutade sig mot räcket. Timmer. Timmer. Här var älven timmer. Bomlänsen som en utslängd väg och på rad stod dyktalberna som stadiga väktare. Och vid de fyra intagen till sorteringsverket tryckte timret på. Pressades mot dem som om de såg fram emot nästa vecka. Men verket vilade. Detta virvar av bryggor, länsar, kammar och mått var i stillhet nu. Han lät blicken svepa över till andra sidan mot Nyland och mot hamnplan. Han kunde ana hamnmagasinet. Där i närheten bodde hon som hette Solveig. Kanske hon skulle komma till Loge nästa lördag. Han försökte minnas hur hon såg ut, men det gick inte så bra. Mjukt hår mindes han, målade läppar. Det var barnsligt att han väntat att hon skulle komma. En enda dans hade han dansat med henne och bara fått reda på att hon heter Solveig. Och ändå hade han känt förväntan. Den mörka från Nyhamn. Han prövade några danssteg på bron medan han nynnade en av de bitar som hörde till sista dansen. Men han slutade plötsligt när en Saab puttrade fram från Nylandshållet. Han gränslade cykeln och tog sig tillbaka till sin sida av älven. Det var alldeles vindstilla. Hoppas det är det till veckan också, tänkte han. Nattskift, sovmånar. Han ökade farten. Trampade så häftigt sista biten att det kändes som om halsen skulle sprängas.